Bandet rullar, Panda Speaking. 2019 var sist det var hamnfest här. Nu är det 2022 och det är dags igen. Vi går och drar dit och kollar läget. Jag ska visa er allt som är värt att se. Bandet rullar, Panda Speaking. Jag står här nere vid Olssons brygga i Arvika, Sveriges innersta hamn. Nu till helga är det ju hamnfest på gång här enligt tradition. Och jag brukar ju vara här och filma lite. Jag har gjort det i alla år och lagt ut livesändningar på Facebook. Men nu kör vi lite YouTube. Jag ska visa lite, för det är lite nyheter här på området. Jag kommer att köra upp drönaren här. Så att ni får se lite av de olika sakerna här. Här kommer ju scen att stå. Där nere är artisternas backstage. Det där är en spritbar. Tre toaletter på den sidan, tre på andra. Här har vi traktorn igen, jättefin. Där inne är Olssons brygga, där är också kalas hela helga. Ingen mer med det. Götts kalas bland annat. Det brukar kanske vara det som drar mest folk av allt uppe på hela hamnfesten. Där inne, i den bågen, alkoholik och diverse. Där uppe, VIP-området. Lite annorlunda i år. Där var det ju tidigare. De sista åren har det ju varit både lite mat och sånt där uppe på VIP:en. Men nu i år flyttas maten in på Olssons brygga. Och så är det mera soft, soffer, barhäng, goody-goody där uppe. Och det bästa med VIP:en, det är ju att man har tillgång till toaletter på ett helt annat sätt än övriga. Någonting extra måste man ju få för dessa penningarna, eller hur? Hoppas att vi ses här på hamnfesten under helgen. Jag kan bara nämna att det är på torsdag. Det är lite regn precis tills hamnfesten öppnar. På scen har vi Magnus Uggla den kvällen, bara en sån sak. The Ark kommer. Vad har vi mer då? Stenström. Ja, och nu kommer tåget. Apropå tåget så kan man ta tåget till Arvika under den här hamnfesten. Jag lämnar en länk i beskrivningen till filmen så ni får reda på hur ni kan ta ganska bra tåg till Arvika och även efter hamnfesten på natta. För det går ju inga nattåg i Arvika nu för tiden. SJ är ju lite så där, men det här är ju något annat än SJ som ställer upp och jobbar in lite goody-goody. Bandet rullar, Panda Speaking. Nu står jag här i sprittältet, va? Har sola i ansiktet, det är som vanligt här i Arvika. Och så har vi en lång bardisk här, häng med så jag visar lite. Det här är, nu är det ju måndag här. Och det drar ju igång inte förrän, vad är det, torsdag? Så just för tillfället är detta Arvikas längsta bar utan, nästan utan någonting att dricka. Nej, ah, utan någonting att dricka. Bandet rullar, Panda Speaking. Nu ska vi titta lite där. Bakom mig ser ni kanske en av Arvikas finaste utsikter. Vi glider runt lite lätt så här. Och upp där, där är ingången till VIP:en. Let's go! Med facit i hand så ser jag att det här är ju inte ingången till VIP:en, utan det här är ju personalingången. Långa bardiskar. Här. Utsikt mot stora scen. Magnus Uggla, The Ark. Elvis Presley, Johnny Cash. Ja, det blir mycket bra här alltså. En liten nerplatå. Barbord. Ja. Här kan man ha det bra, va? Jag sätter det. Om man inte vill ha en kompis bredvid sig, så det här kan vara en bra plats. Hela helgen. Är det någon som vill ha den här platsen hela helgen? Skriv i kommentarer och berätta hur mycket du är villig att betala för det. Allt går att lösa. Det är bara en fråga om pris. Ja, det är vackert. Men det här var ju görsmart. Att man gjort en nivåskillnad här. Så att folk här uppe också ser ut över människorna som står här nere och är på. Så då är det liksom de fanatiska fansen där. Och lite mer relax här. Sitter i soffa, kliar sig lite i skrevet som Zlatan eller någon annan. Här kan man ha det bra. Välkommen till Arvika. Om inte du har köpt biljett, gå in på länken här under. Skaffa din biljett. Och vill du ha VIP-biljett, då hamnar du här uppe.
bland mig och övriga legender i Arvika. Välkommen. Och viktigt, champagnehuset är här. Det är inte bara de vanliga drycker, det blir finvin, findryck här inne. Det är gött det. Fast själv det tycker jag bäst om fjolhjul. Idag är alltså måndag den 1 augusti. Det är halvklart ute, 18 grader. Som bäst vi har 23 grader i Arvika. Det är nästan som vanligt. Det vore varslat regn hela dag, vi har sol hela tiden. Torsdag blir sol, lördag sol, fredag mitt i kanonsol. Välkommen! Det här är en arbetsplats för de som är lite kört i huvudet. Kan man stå och jobba här inne och sälja drinker. Det blir toppen då, vi ses här. Bandet rullar på Anna Speaking. Nu står jag på det gamla VIP-området. En gång i tiden var det ju typ Aperol-tältet här. Var det 2016 när Sverige vann VM-guld i Köpenhamn? Då var ju VM-pokalen i Arvika. De La Rose hade med sig sina kompisar och Filip Forsberg var här och dansade. Aperol, Aperol myntades här inne. Fantastisk, fin festivalsång och kanske ett av de bästa festivalminnena för min egen del. Aperol, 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 la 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 la. Filip Forsberg var här. Grattis till Filip, du är nygift. Mycket starkt jobbat. Hoppas du håller i sig, annars är jag din. Ja, här good vibes i den här lilla lokalen kan jag säga. Oh my god. Stor scen. Ding, ding, ding. Bardisk. Ja, kan det bli bättre. Kolla bardisken då. Herregud. Aperol, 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 Aperol. Ha. Här. Stor scen. Där borta. Dit går vi nu. Häng med. Här inne är dessa sockertopparna. Marshmallows. Vårtorna, är det så kallat. Det är ju logerna till artisterna som kommer. Dessa visar. Häng med. Så här ser det ut här inne idag. Då får ju varje artist en varsin sån här bete. En, två, tre, fyra, fem. Ja, 25 kvadratmeter var får de göra sig fina, sätta upp hår och uggla är ju egentligen, det kanske inte visste. Men Magnus uggla är ju egentligen flintskallan, typ så här. Men så har han en jävla fin peruk. Och så fixar de till det här inne. Om ni tror att det här är bullshit, ge mig en tumme upp. Klockan börjar bli mycket. Det är måndag, 1 augusti. Klockan är snart 21. Så jag ska skynda mig hem nu, slänga ihop och redigera någonting här så vi kan få ut den här filmen innan den 1 augusti blir 2 augusti. Tycker att det är roligt att se lite bakom kulisserna inför handfesten. Tumma upp klippet såklart. Prenumerera på kanalen. Vi är snart upp i 2000, jag tror vi kommer nå dit under helga här nu. Och del detta till folk som ni vet gillar Arvika, Värmland och musik. Förhoppningsvis kommer jag träffa lite artister också under helga. Vi får se, det är min förhoppning. Deras förhoppning kanske är helt annat. Men de vet inte bättre. Jag drar hem. Tack för att ni tittade. Må Gud vara med er.